Okej Johan, nu har vi varit i Gislaved och kört pärlträning. Vad tyckte du om det här? En härlig upplevelse. Möjlighet för ambitiösa spelare att träna med. Det är jättebra. Många bollkontakter. Det är mycket intressant. Var det någon speciell övning som du tyckte var extra intressant? Eller något som du själv känner att du skulle vilja använda i träningen? Ja, det var många övningar. Men framförallt möjligheten för spelarna att lösa situationer. Att själva lösa problemlösare. Jag tror mycket på träningen. Bra. Tack så mycket.